Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen. Och det här är Clone Drone in Danger Zone, där vi ska fortsätta slakta monster. Är det bara tio? Börjar det om igen? Jag vet inte, 10 står det där. Men det här är en sån här hoppjerka. Vi fick nå... Someone who can actually fight. Ja, it's your lucky day. Ja. Okej, okay. Jag måste göra om det här alltså. Moments, ja. Tyst på... Kan jag få hoppa över dig? Jag har redan kört dig en gång. Ja, vi runnar runt den så. Yes, och så ser vi vad som händer efter det. Tong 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 tong. Ha! Hehe, gick sönder. Haha, trattskaft. The garbage force field has been disabled. Ba ba ba. I am detecting a security breach. Jag tyckte det var en häst där, men det var inte. Foolish human, there is no escape from the arena. Security robots eliminate the human. Eliminate the. Okej. Det var här vi hoppade upp sist. This was its plan all along. I could see it sniffing in the garbage room. I thought it wanted to eat the garbage. Garbage. Ja. All of you still left in storage. Ja, det var här vi var sist. Ja då. Yes, box. Ja, men. Together we can fight back. Okej. Together we can put an end to this madness. Yes. Let's do this. Ja, men son. End of chapter one. Yes, next human. Yes, Baird. Baby. Bartender. Okej. Yes, that is what happened. Okej. Oj. Nu har de gjort om där. Oh, jädrar. Oha. Va? Mascarpone. Det är en ost för övrigt. Jag vet inte var det kommer ifrån, men det är ditt lilla tröttskaft. Jag hugg dig i magen ju, då ska du dö. Ja, du är robot, så robotar... Jag vet inte om robotar dör, faktiskt. Blir av... Jag aktiverar... Yes. Haha, I'm the magic bartender. Mark one. An important clarification. Ja, The worst is yet to come. The worst is yet to come. Just det, vi tar klon, så vi... Så får vi ha extra liv. Thank you. Analysis bot, do you have any clones? Yes. But I am the best version. Det säger du, ja. Dum dum bi dum dum dum. Hello. Hammer time. Och oha, ditt gamla sviskon. Oh, du har bara ett ben. Åh, oh, nu har du noll ben, eller du har ju fortfarande ben, men du är död eller avaktiverad. Woohoo! Gud vad de tår då. Men lille vän, nu får du väl lugna ner. Ja, det där var ju bra, tackar, tackar. Nej, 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 nej. Bam, bam, badam, badam. Jag har inte råd att förlora ett liv varje gång. Hörru, Bosse, kom här, ska du få smaka. Sågfält. Sågfält. Ha! Där fick du. Ha! Take that. Victory. I was hoping they would smash it into bits. Upgrade available. Spiders, spikes. A blueprint for a good time. Nej, jag vill ha bågen. Jag vill ha bågen. Vi YOLO. Bow. Thank you. Inget klarar en bra båge sen. Ja, ett extra liv kanske klarar en bra båge om jag failar. Okej, hej. Bam. You're dead. Bam. Aj, men vad hände? Åh, det är spindeltratten. Nej, inte hugga in, inte hugga in. Åh, mamma. Åh, rulltårts spade. Waha! Bam. Åh, ditt lilla spindeltratt. Ja, det var tur att jag tog... Bågen. Ah, haha! Nej! Nej, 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 nej! Jaha! Betty, Newman! Metal Grinder! Favorite color? None! Who is your favorite robot? Analysis bot. I like robots that are good at analyzing things. Det gör jag. And Spider-Tron 5000! Spider-Tron 5000! Åh! Så, det där var ju... Trevligt för mig, otrevligt för er.
Take that! Bam! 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 Victory! Fan vad dålig halsen jag. Skulle ha tagit med vatten. How do you block hammers? Analysis bot. You don't! Oh! Jag bajsar rätt, fan vad trevligt. Nu ska vi se här. Smask. Och så tar vi bågen redan nu istället. Nu ska jag inte vara så nobig och... Jag ska skjuta dem. Bam, bam, bam. Hello. Undviker du min skriver du upp, vad heter det? Det heter inte båge, det heter pil. Bam. Haha. Backpedlar som en dår. Bam, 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 bam. Och hej. Oh, haha. Ha. Take that. Rätt i ansiktet. Hur tycker du det här gick? Va? Ha! Ha! Take that! Fresktratt! Oh yeah! Oh yeah! Human, please return to the elevator. Ja! Can the human solve this simplistic puzzle? I think it will run into the spikes, like a fool! Like a fool! Nu tar vi då klon. Bam! Clone created. Good. The human has a backup. You should always make a backup. You should always make a backup. Oh, okay, if you say so. Now I will kill everything. Bam. Missar jag verkligen där. Och så kommer de här trattspindeln. Måste ju få sönder först nästan. Huh. Bam. Woohoo. Dog spindeln. Spindeln är död. Då ska vi ta dem här och... Nej! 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 Hårtratt. Boing! Kan de ramla ner här i frågan? Hello! Lever du fortfarande? Varför lever du? Hallå! Och... Jag vet inte varför jag siktar som en tratt där. Och bam! Det tar vi först. Ah! Mask. Åh, hej. Ja, men varför trycker jag för tidigt? Kamp eller kamp eller kamp kamp. Det är en kamp med kampare. Det är en kamp kamp. Nu då? Nej då. Alltså, ska det vara så svårt? Okej, då. Smask. Smask. Och smask. Jag vill bara att ni ska dö! Eller bli avaktiverade. Ah, haha! Take that! Tratthål! Bam! Ja, men hur missar jag på så nära håll? Enbenta trattskaft! Hopp! Och hej! Och hå! Och haj! Nej, inte haj, det är robot. Wap, edap! Så! Hej, hej! Där var du död. Kamp eller kampa. Nej. Lever du? Det var ju dumt. Bam. Men på riktigt. Oj, oj. Tar i halsen som en dåre. Andas, andas. Okej, okay, nu kör vi. Ah! Åh, det där var nära. Vad jag tar mig upp här liksom. Bam. Not enough energy. Bam! Ah, ah, inte döda mig! Inte döda mig! Ah, vad skönt! Spider-Tron 5000 will be back! Det vill han, ja. Jag antar att det där är farligt, nämligen. Such a nice robot! But no, it's a dead robot! And I'm victorious! Ah, ah, ah! Oj. Bigger, with a deadly reach. Oj, oj. An attractive red color. Oj. It will be the last thing the human sees. Clone. Thank you. Clone created. I hope these clones are to your satisfaction, human. Yeah, man. If they are not, we will fix them. Okay. Rock and roll. Hey, hey. Bam. Nej, men inte flytta er. Och jävlar, jag piltrattar där också. Och tjatgatan. Aj, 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 aj.
Okej, fokus nu. Hej, hej! Hopp! Jag är rädd. Och hej! Och bam! Nej! Ajajaj! Oh, det där var nära ögat! Och det där trattskaffet står där på en jävla hoppdyna och hoppar och tratt. Nu ska jag tajma det här nu då. Kan ni slå han? Hehe. Hopp. Det här kommer ju bli jättesvårt. Hallå. Ha, take that. Okej, du är död. Det är bara du kvar, hej hej. Bam. Take that. The Mark II Hammerbots died. Haha! It's okay, comment, Tatran. Whoa, yeah, that. I enjoy seeing them fight. Indeed, for jet engines. Death comes swiftly now. Okay. Mercy. Oi, da. Clone created. Thank you. Clone option. Thank you. I was hoping for bow upgrades. Sees på da. Our fleet has arrived at Centaurus Station. Okay. Watch now. As we harvest the last humans outside their solar system. Oh nej. Release the jetpack bots. Oj. Hopp. Är det någon som är bakom? Nej. Inte jetpacka er. Bam. Hopp. Haha. Ni var inget svåra. Victory. Thank you. Jetpack bots are such fierce fighters. But I'm fiercer. Yes, they are a joy to behold. Time for a building full of death robots. Oj. Nate. And Spider-Tron 5000. Ja, Spider-Tron. Åh, vad gör vi? Energy capacity. Yes. Ska skjuta två pilar istället lite snabbare. Trevligt. Humans harvested. De harvestar humans. Åh, vad är vidrigt. Vidare trattar. Spindel. Missade jag verkligen där? Aj, glömmer bort dem där. Åh, hoppa. Nej. Clone activated. Åh, hål. Så mycket fokus på spindeltratten. Åh, hej. Så hoppar han. Ah, Skiban, jag såg ju det där. Oj. Ha. Där fick du ett ben avslaget. Ah! Woho! Ah, så slog jag på vapnet hans. Ah! Tackar. Ha. Ah! Tack så mycket. Aha! Tack. Hoppas han är död nu, eller? Ja, nej, jättedöd. Aj. Och så kommer det här enbenta tratshålet. Åh, jag är nervös. Åh, det är varmt. Åh, jag svettas. Tack. Haha, det var spikes i det trätt hål. Okej, där uppe har vi nått. Åh, jag skulle verkligen ha tagit med vatten. Nu kommer jag upp då. Där har vi grejer. Hello! Bam! Kommer ni ner, eller? Ja. Ah! Ha! Take that! Woho, en kvar! Bam! Ha! Ah! Nej, ditt gamla spindelhål!
Det var 11 människor som de har harvestat. De äcklarna. Där var du, hej hej. Jag siktar inte ens på dig. Så! Spindeltratt! Ah! Ett ben här! Ett ben här, så! Ditt lilla hål! Ja, vad ska du göra nu då, va? Hä? Hä, säger jag! Haha! I wish this human would die. Ja, det kan du glömma. Ja, kära tittare, vad tyckte ni om det här? Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp. Jaså? The human dances in the middle. We will see if it breaks. Ha, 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 roligt. Ja, som sagt, lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp om ni gillar det här. Och nästa gång då ska jag ha lite vatten istället så jag inte sitter och hostar här som en idiot. Men nyss varit förkyld. Tack så mycket för att ni har tittat. Hej, hej!